Hej allihopa, hoppas ni har en trevlig lördagkväll. Ska bara visa upp här. Tänkte visa upp en fiol som jag köpte i somras. Som är ett sånt fantastiskt hantverk. Det är en kopia av en Stradivarius Helier. En fiol som Stradivarius byggde 1647. Och som hängde i hans ateljé i 60 år innan den blev köpt av familjen Helier. Den här fiolen, den är byggd i Shanghai av en fiolbyggare. Där och det är otroligt hur lika originalet man kan tillverka en fiol tycker jag. Alla de här ornamenteringarna som finns på sidorna ser exakt ut som originalfiolen. Jag förstår inte riktigt hur man bär sig åt. Och jag har spelat på den här i några månader nu och jag visste inte riktigt om det var så eller om det fungerar så. Men när jag läste på YouTube så var det så att de som kan det här, de sa att man måste värma upp en fiol. Så man måste spela på en ny fiol några månader för att det ska bli ett bra ljud igen. Och det har jag gjort nu och jag tycker att nu börjar den låta riktigt bra faktiskt. Så jag får önska trevlig lördagkväll med en svensk polska, Årepolskan. Ha det fint. Hej då! Thank you.